Ulf, det handlar alltså om att en miljöpartist som vägrar skaka hand med våra reporter och Ann Tiberg i första hand. Varför händer det här med Miljöpartiet? Alltså, Miljöpartiet har drivits av en stark vilja att få mångfald i partiet och då haft låg vaksamhet för sådant som kan bryta mot partiets egentliga linje. Man har inte heller lyssnat på dem som har varnat för vad som håller på att hända, inte agerat snabbt och resolut. Både valberedningen och språkrören kände till att Yasri Khan inte ville skaka hand med kvinnor, att han gör åtskillnad på kvinnor och män. Men har struntat i det tills vi lyfte fram det och visade det inslaget. Mm. Bostadsminister Kaplan fick sluta. Karn här fick kliva av sin nominering. Är det över nu? Knappast. Det är granskningen av Miljöpartiet kommer att fortsätta. Medierna kommer att leta efter fler exempel på personer som har umgåtts med extremister eller haft värderingar som inte stämmer överens med vad Miljöpartiet egentligen tycker. Och bilden av ett parti på villovägar håller nu på att sätta sig. Internt är det mycket upprörda känslor idag. Den här affären med Yasri Khan har nästan upprört mer än det som hände kring Mehmet Kaplan. Och det verkar som att ledningen har tappat kontroll över förloppet. Språkrören har inte velat uttala sig alls idag och ikväll så blev planeringschefen hos Gustav Fridolin avstängd sedan SVT skrivit att han hade försökt påverka innehållet i Aktuellt. Så det är väldigt rörigt och fortsättning följer. Tack, Ulf.